Sent på söndagskvällen såg det ut som om Sverigedemokraterna skulle få vågmästarställning både på riksplanet och i Malmö. Naturligtvis så tycker jag att det är jätteroligt att vi, som det ser ut nu, kommer in i riksdagen. Det är jätteroligt och att år av hårt och slitsamt arbete äntligen har lönat sig. Det är att vi har, som jag sa tidigare, vi har arbetat väldigt hårt och målmedvetet. Vi har försökt nå väljarna genom åtskilliga kanaler. Vi har varit nära väljarna och vi har lyckats på ett bra sätt att kommunicera vår politik till väljarna. Ja, att vi har gjort ett väldigt dåligt val, självklart. Ett utomordentligt dåligt val. Det allvarliga med rikssiffrorna är att vi har fått en rejält vinklig regering. Att en regering som inte kommer att kunna fatta skarpa beslut i en situation där vi kanske går in i en ny finansiell kris. Eftersom man inte har en majoritetsstyre innebär att man är tvungen att förhandla, och förhandlingar brukar aldrig bli så starka beslut. Och fordras det snabba beslut så kan vi väldigt fort hamna i en regeringskris och ett nyval.